Ja. Nu ska vi varva på Patrol. Eller Sonic Mario and Sonic at the Olympic Games. För det spelet har inte släppts. Nej, jag vet, för du, jo, nu har du väl. När släpps det? Släpps det efter Luigi's Mansion 3? Fast Luigi's Mansion har ju släppts idag. Luigi's Mansion släpps idag, ja. Ja, ja, men det är därför Mario and Sonic at the Olympic Games släpps det efter idag. Vet inte. Vänta, det här är kul. Det här märkte jag igår. Ja. Mario. Jag kan tycka så att Luigi ropar efter sin bror. Ja. Ja. Nice. Välkomna till ännu Quick Hit med mig och Glenn. Du säger ännu, fast den förra kom ut för 3 veckor sedan. Ja, ja, jo. Det känns som att vi är väldigt produktiva. Eller 2 veckor sedan. Ja. Vad kul vi hade på skräckafton. Det var ju här alldeles, ja. Det var förra helgen. Ja, precis. Då sågs vi och så ses vi nu igen. Mm. Och nu ses vi för att fortsätta med skräck. Ja, precis. Det är ju Halloween-tider nu. Ja, skräcktober. Ja, exakt. Idag så släpps ju Luigi's Mansion 3 till Switch. Yes. Vad är din relation till Luigi's Mansion, Glenn? Jag köpte ju en GameCube. Första konsolen jag köpte för egna pengar. Mm. Då köpte jag den limited edition-utgåvan med Wind Waker. Den gjorde jag med. Silverlådan. Det gjorde jag inte alls. Jag har den utgåvan av Wind Waker. Eller hade. Och, vänta. Ja. Ja, fortsätt. Sen lånade jag Luigi's Mansion. Mm. Och Gustav Almqvist hette han, min kompis. Okay, vet, ja. Du sa det som att jag skulle veta vem du var. Du vet inte. Jag var Gust. Nej. Gustav med F. Jag tycker ju... Det är inte hans fel. Nej, det är Per-Olofs fel. Jag har problem med namn som har bokstäver i sig som inte ska uttalas. Ja. Det är som att jag ska lägga till ett H mellan L och U. Eller på slutet. Ludde. Ja, precis. H är tyst, ska jag säga. Ludde med tyst H, ska jag säga. Jag tror jag har spelat Luigi's Mansion 1, 2 eller 3 gånger, tror jag. Ordentligt. Mm. Jag tycker det är fantastiskt. Nu var det länge sedan, ska vi säga. Spelar du 2:an? Ja, tyckte inte om det alls. Nej. Köpte det, sålde det ganska kvickt. För jag tyckte att så mycket som förtogs av att det var uppdragsbaserat. Med de banorna som man spelade. Mm. Absolut inte ett dåligt spel. Men man skulle kunna argumentera för att det är till och med ett ganska bra spel. Ja. Men bara absolut inte det spelet jag vill. Jag gillar det, gjorde jag. Och jag gillar det här. Nu i den här quick-titeln så jag skulle gissa att vi är typ halvvägs, kanske lite mer än halvvägs in i spelet. Oj, så långt. Ja, det tror jag. Ja. För där är nummer 8. Hissknapp. Jag håller på att leta efter hissknappar så att jag kan ta mig till de olika våningarna i det här hemsökta hotellet där vi befinner oss. Mario och Peach och 3 Toads har ju blivit kidnappade. Mm. Jag har räddat en Toad. Mm. Och ja, det är upp till Luigi att fixa biffen, så att säga. Ja, så är det. Och det är liksom varje... Då blir det ju som att varje våning på hotellet är ju en värld. Ny bana. Ja, men det var lite så var ju ettan också. Mm. Ja. Och sen så kan man ju givetvis åka. Jag kan ju åka till vilken av alla våningar jag låst upp. Mm. Så kan jag ju liksom Metroidvania-aktigt åka tillbaka. För jag har ju fått nya förmågor och sånt. Mm. Vad kul att du sa det. För då skulle det precis vara min nästa fråga. Är det likt ettan Metroidvania-inspirerat? Ja. Mm. Fan vad kul. Mm. Jag gillar ju Metroidvania. Mm. Och nej. Trappen på jag. Attans. Ja, jag bara slutar då. Ja, ingen, ja, men han är ju charmig, va? Luigi? Ja, ja, det kan man ju säga. Han är ju det. Så, det var inte så svårt det där. Nej. Var det snabb inte? Du var att komma på att du skulle använda dammsugaren. Ja, ja. Precis. Det är... Man har inte gjort det så mycket, tänker jag, i det här. Nej. Nej. Nej, precis. Ser du att jag har hundben där uppe? Ja, 3 stycken. Mm. Vet du vad de gör? Vill du att jag ska gissa? Ja. Du tillkallar en spökhund.
Ja, vad gör spökhunden med dem? Ger dig tips. Nej, ge mig liv. Ger dig liv? Ja, återuppväcker mig om jag dör. Oh. Så jag kan köpa sådana här hundben. Okej. Okay. Jag faktiskt, det var bossen på våningen under. Det var första gången som jag behövde använda hundbenen. Men det var bara för att jag inte fattade hur jag skulle göra. Mm. Hur många använder du då? Alla tre. Ja, du har, man kan inte ha mer än tre. Nej, de, okay. Precis. Mm. Men välter du vasen? Ja, jag gör det. Mm. Okej. Okay. Ficklampa, ja. Dammsugare, ja, och det är de klassiska. Och blåsa. Och sen, just det, ska vi redan nu ta fram honom? Eller ska vi göra det, för vi kommer säkert behöva göra det snart? Du menar Guigi? Ja. Mm. Är inte bättre att vänta tills du faktiskt ska? Ja. Lite... Men, hallå? Det där ser ut som en kista. Ja, jag vet, jag lyser på den. Ja, men... Nu. Bara sönder. Ja, precis. Det står ju en massa grejer i vägen. Ja, jag skulle röra mig lite mera. Det är lite så här jobbigt. Det tar ju ett tag innan man fattar att man inte kan kontrollera kameran. Ja. Utan det är ju Luigi jag kontrollerar med högerspaken. Nu. Så. Jag var tvungen att stå precis där. Pengar, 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 pengar. Kommer det här spelet att bli och se gammalt ut någon gång? Men alltså, ettan ser ju knappt gammalt ut. Vad det gör det ju. Ja, okej då, men knappt, sa jag. Ja, man ser ju vart estetiken kommer ifrån. Det är väldigt ja. Likt. Men jag menar, nu är det ju så himla... Alltså, nu när man tittar på det, det är ju ingen som skulle säga att det ser fotorealistiskt, såklart. Nej. Men det är ju så funktionellt att... Det här, man säger ju nu att... Man tror ju inte att det här kommer bli så gammalt ut någon gång. Nej. Eftersom att det är precis som Borderlands. Det ser ju inte heller jättegammalt ut, ettan. Eftersom att det är alltså den här cel-shaded grafiken. Eller Wind Waker för det. Nej, men precis. Men, jag är lite tyst nu, för jag håller på och funderar. Ja. För jag vet inte riktigt. Här är det ju en dörr. Jag kommer bli besviken. Jaha, jag kommer vad jag ska använda för att... Ja. Jag kommer bli besviken om vi innan den här quicktiden är slut inte har träffat Erik Gadd. Ja, okej. Okay, ja, men det löser vi. Bra. Jävlar. Det här är ju jätteroligt. Så släpper man lite bara för att han ska dra. Precis som när man fiskar. Nej, vadå? Vad skulle han dra? Nej, men... Han kommer nu snart. Ja, det är klart. Jag kan ju åka till honom när jag vill. Och nu bara. Oh! Köttaren! Så. Det... Ja, det är våldsamt. Ja. Stackars spöken. Jävlar! Undrar om... Men vad fan, så tar jag tag i jävla soffkudde. Undrar om jag måste spela. Du, kan du inte locka dem så att du kan lysa på alla tre samtidigt? Nej, men vad så jag måste. Ja, du måste ta deras blommor. Jag måste först göra så och sen kan jag blåsa blomman. Då gör vi det först. Oh. Bra dodge. Mm. Kan du slå dem på varandra? Ja. Oh. Jag kan ju det, men jag måste... Så. Och nu. Kan du inte fånga båda samtidigt? Jo, men då behöver de ju stå. Och så måste man vara pro. Elite. Ja. Aj då. Kom då, Vegas. Det är ju jätteenkelt. Det är så himla enkelt gameplay, men det är jätteroligt att dra i spöken. Det är ju det. Nej. Så. Oh, yeah. Alltid en glad liten segerdans. Alltså, jag gillar nog Luigi mer än Mario. Luigi har ju till skillnad från Mario en personlighet. Ja. Spelade du... Paper Mario Thousand Year Door någon gång? Nu ska vi se. Nej, jag har ett spel som heter Partners in Time. Det är ju de bärbara. Ja, men det finns ett spel som heter Partners in Time. Jag har bara... Nej, men du! Ja? Kom det, vilken konsol kom det till? Gamecube. Nej, jag har nog inte spelat det. Ja, det skulle du göra. Det är konstigt att de inte har remakat, för det skulle jag vilja... Oj, kan vara, skulle en orm. Så är det inte roligt. Ja, det skulle kunna vara Nintendos bästa spel någonsin. Om man räknar bort Zelda. Link till det på. Ja. Men i det spelet så är Luigi med också, som en biroll.
att varje gång man träffar honom i det här spelet så berättar han en ny bit av sitt äventyr. Ja. Som liksom någonstans lite speglar Marios äventyr. Och då är det så här, det spelet skulle jag vilja spela. Vet du vem det är dags för nu? Luigi. Hur fick man den? Hur fick man den liksom power-upen? Och det hur förklarar är... för jag gissar att det är Erik Gadd som heter den. Ja. Mm. Ja. Hur förklarar han det? Vad är det som händer? Är det liksom hans själ som lämnar kroppen? Eller? Nej. Hans gooey center? Det är liksom lite oklart. Okej. Okay. Jag trodde jag skulle... Så ja. Ja, det trodde jag också. Så, kan jag plocka den? Vad är det där då? På varje våning så finns det collectibles. Det var bara en collectible? Ja. Okej. Okay. Kommer nu då? Nej, okej. Okay. Men nu så trycker jag bara så här. Ja. Oh, direkt. Mm. Ja, det är han som ligger där i tuben. Ja. Det är exakt så det är. Spännande, va? Ja, alltså jag blir ganska sugen. Ska jag ärligt säga. Men det är ju så mysigt. Jag skulle säga... Okej, men vad var det hur många våningsplan har du gjort, tror du? Det här är 8:e. Oj! Mm. Många. Jag tänker att vi kanske kan ta sig igenom det här våningsplanet. Sjukt. Det blir helt hållet på hur långt det är. Ja, ja. Jag vill ju hinna till ICA Maxi innan klockan 11. Ja, det ska vi. Så jag kan köpa Glock... Vad fan heter den nu? Den heter ju... Glocken Gold. På burk. Ja, nu har vi ju problem här. Jaså? Det tror jag inte jag. Ingenting som Ludde och Luigi inte kan läsa. Vad är det du ska göra? Okay. Jag ska upp dit. Så då ska jag ska tajma bara. Det är som Jumpman. Det har vi klantigt gjort. Tyst. Nej. Tänk om det blir pinsamt att jag måste använda... Ett hundben. Men... första gången jag tog att använda hundben. Men du... Det... Lumpan! Fan. Nytta, jag kommer att använda hundben. Ja. Kan du göra det efter du har dött? Eller nej, jag gjorde så här på flit för att visa hur hundbenet funkar. Gulligan, va? Vad heter han? Hunden? Men han är ju med i tvåan. Ja, han är med i ettan också. Okej. Okay. Jag tycker det är lite roligt ändå att Luigi är så rädd för spöken, men ändå har han liksom en sällskapshund som är spöke. Ja. Orimligt! Men jag tänkte att man skulle jämföra det med. Att liksom, jag är ju rädd för hundar. Nej, det är inte rädd för hundar, det var en lögn. Men jag tänkte att min mamma är rädd för hundar. Men hon är inte rädd för hundar hon känner. Nej. Det är som med spöken. Att Luigi är rädd för spöken, men inte spöken han känner. Och ramlar den på samma ställe varje gång, eller är det nya ställen? Jag vet inte, så för borde jag vara safe här. Ja. Det är ju inte. Ja, för du gick framåt där. Då ska jag vara safe här. Det är jag ju inte. Ser du? Nej, men den flyttar varannan gång. Men då måste jag ju tänka. Ja. Jag tror du gör det här mycket svårare än vad det behöver vara. Så går det nu. Så. Det var inte svårt. Oj, jag kan ju försöka... Det är en vatten... Kan det vara så att du ska suga med dammsugaren på de där ananasarna? Nej. Vad heter ananas på engelska? Är det ananas eller ananas? Ananas. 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 Nej, men där. Pineapple säger jag annars. Ja. Så. Det gick ju bra det där. Jag tror du gjorde det lite svårt för dig. Ja, jag tror det. Nu ska jag... Det var ju för att visa. Nej, jag kan inte gå. Ja. Hur sa vi hunden? Mm. Jo. Ljudet. Ja, det är alltså... Alltså, de har ju lyckats med sugljudet. Ja, men det är ju allt de har ju... Alltså, det ser ju fantastiskt ut. Det är ju första gången... Det här är första jag ser av det här spelet, ska jag säga. Förutom trailers och liknande. Och du känner ju bara att... Måste... Ja, men jag faktiskt... Jag vill olja lite besviken över det, för att jag... Du vill inte spela spel. Jo, men jag kände direkt att...
Det vet du. Men det här, ja, vad säger Gotiludda? Jag vet. Gotiludda säger what the golf. Ja. Och inte säger några Wild Hearts. Nej, gud nej. Tycker också att det är lite överskattat. Om vi lyssnar på våra kära kollegor. Jag tycker så här, när Wild Hearts är jätteöverskattat. Jag vet inte om jag kommer spela klart. Nej, fast jag vet att jag kan ta typ... Det är en timma av ditt liv. Jag vet. Ja. Vad gör vi nu då? Ja. Otroligt tramsigt av dig att inte spela klart det. Det måste jag säga. Är det här något? Den där lilla armen lyser ju. Vilken arm? Nej, men den med armen som stack ut på andra sidan. Det gör ju... Nej, det kanske inte var något. Det bara... Kan du ta handdukarna där uppe? Ser du handdukarna någonstans? Ja, ja, det är... Oj! Nej. Nej. Det känns ju som att det är något som är där. Ja, men vad? Jag vet inte. Kan du blåsa? Nej, men vi kan testa. Du har ju en spegel där. Ja, jag vet. Mm. Ser vi något? Nej. Du vet vad den där ficklampan gör, va? Vadå? Den här. Nej. Nej, är den ny? Ja. Då är det så här saker som inte finns. Finns, om man lyser med den. Jo, men det är väl så. Ja, så var det väl i de förra spelen. Jag tänkte på något annat. Till exempel spöken. Ja... Man kan leta boss. Jag tror i alla fall att du ska, det är någonting med den där taggverket. Tag. Den där taggen där. Den lyser och blinkar på ett sätt. Ser du? Ja, men du, om vi går ut då. Den... Ja. Den rör sig ju typ lite. Kul att vi kör fast här direkt. Ja, visst. Du får klippa. Så det blir en timelapse. Ja. Om det går för lång tid. Men den går ju in där. Mm, gör den. Du kan inte ta den där stora i mitten och liksom... Vänta. Okej, vad hittar du på nu då? Ja, och... Vad gillar du den då? Jaha du. Vad ger du mig för den? Så ska jag säkert göra så på toaletten också. Det tror jag också. Oj. Det var en ny förmåga. Den här känner inte jag igen. Oh, guldtackor. Man tackar. Mm. Och så kan vi väl gissa att det ska vara på toaletten också. Det var det. Mm. Alltså, 1 miljon sätter jag på att det här. Sätter du emot? Ser du en blinkar? Sätter du emot? Nej. Det är inte att du inte satt emot. Och så kan jag göra så. Och så kan jag göra så. Oh. Pussel lös. Men alltså det... Oj, oj. Var kom det spöken nu? Mm. I det här spelet. Men vart? Åh, nu är det lite som i American Beauty. Det var jättelänge sedan jag såg den. Bra film. Ja, håller den verkligen? Kan inte det vara en sån film som man bara ser? Jag skulle säga, den kanske... Kevin Spacey spelar inte den mest omtyckningsbara killen i den filmen kanske. Så att fast han kanske inte... Hur långt ifrån är det sanningen? Ja, jo. Ja. Men nu är ju frågan... Nej, så kan det inte vara. Jag ska använda den där för att... Nu åker jag ju på stryk här. Ja, gör du. Ska du inte ta och lysa honom på honom? Just det, nu trycker jag på hopp. Om jag trycker på båda så hoppar jag. Ja. Så ja. Nu. Ja, det är okej. Det var, jag trodde jag tänkte om det skulle vara så att jag skulle behöva... Det kändes inte som att den skulle, det kändes som att den skulle ha visat mer någonting trasigt på honom. Ah, allting annat som du hade var liksom sprucket. Du vet vad de säger om det spruckna. Så,
Det, nej, vad säger man om det spruckna? Det är där ljuset kommer in. Ja, men vad fan, inte slut. Nej, det är sån där. Ja. Den däremot. För du ska... Nej, här måste jag... En twomp. Ja, först måste jag blåsa bort löven. Ja. Antar jag. Ja, det tror jag. Fan, nu kommer jag använda till hundben. Ja, och det hade ju du aldrig gjort förut. Nej. Utom på den förra bossen. Men... Vilken härlig musik. Så, hundben. Men det, så hundbenen, det är de facto 99 extra liv, liksom. Ja. Ja. Det är lite som, det är lite som power tanks Jo, men mitt ego. Ja, jo. Just nu. Kan du skaffa större fickor så du får plats med mer hundben? Jag vet inte. Jag måste ju få bort... Löven. Men det känns ju som att... Du har ju tagit bort jättemånga löv. Så. Nu. Nej, nu skulle jag hoppat. Oj, nu. Fan. Jag måste in bakom. Åh, boom. Vad pinsamt. Jo. Vad är det? Snygg han, va? Ja. Så. Nu då. Så, tack. Så vi får fortsätta vårt äventyr. Yes. När du kommer till IGAD sen, sätter du in dammsugaren så att man får se alla... Jag kan göra det om jag vill. Jag har inte gjort den. Nej, men det gör man väl när man slutar, när man har dödat en boss. Nej, okay. Så funkar det inte här att jag. Men vad fan? Nu är det två också. Perfekt. vad sa du? Perfekt. Vad sa du? Vill du spela? Jaha, ja, men det är klart du kan få kontrollen, Glenn. Nu fick jag faktiskt kontrollen också. Ja. Oj, men gud, vad han var långsam. Det är väl inte så lätt det där. Vad händer om du dör nu? Vart autosavar den? Det vet jag inte. Men du har ju till... Ja, jo. Men jag menar, det är ju... Jag har ju inte... Jag får ändå ge mig lite mer. Men alltså, borde inte det gå och... Okej, nu dog jag det där. Mm. Men du har ett hundben till. Jo, men vad händer om jag dör nu då? Det vet jag inte, för det har... Game over. Måste du backa tillbaka jättelångt? Nej, aldrig blivit game over för mig. Kan man spara? Vilka frågor du ställer. Ja. Däremot medan du spelade nu så tänkte jag ju berätta att det finns ju en meny. En meny? Ja. Men det finns ju typ multiplayer och skit också. Som jag... när den här videon spelas in inte ägnat en minut åt. Nej. Och co-op. Vi hade ju kunnat spela co-op. Ja, men nu ville vi väl ändå... Ja, men då spelar en som Guigi. Ja. Ja, du tänkte det gamla hedliga Mario-tricket. Alltså brunda, va? Så. Och så blås på den där. Hur blåser man på den där? Ja, men nej, jag ska inte blåsa. Och sen... Nej. Så, snyggt. Vet du vad? Nej. Jag dog en gång. Mm. Och jag var två sådana där mandariner, höll jag på att säga. Hur många gånger dog du? Två. Ja, och du hade bara en. Så ja. Lite bättre än det. Ja. Mm. Nu ska vi se hur det går för dig att lösa nästa rum då. Ja. Åh, oh, just det. Vill du veta hur man gör för att ropa på Mario? Ja, tack. Ja, tryck på styrkorset. Höger, vänster eller neråt. Okej, blåser, ja. Suger, ja. Blåser, suger. Ja. Just det. Det var den, ja. Ja. Och så lampan, den lampan. Där, uppåt. Ja. Uppåt. Ja. Två just. Knappar, på två tryck på högerspaken, då kallar du tillbaka Guigi. Ett tryck, då skiftar du mellan dem. Den här ska jag lysa på, eller hur? Ja, med vanliga lampan. Och bara trycka på lys. Men jag tror det är vanliga lampan, då? Där. Nej. Utan bara tryck på A en gång. Ja, det där var den där. Men du har nog startat den, du gjorde det. Jaha, jag gjorde det. Oj! Ja. Ja. Okej, okay. Sen då, tror du? Ja, det är ju en såg, va? Är det en såg? Det är väl en såg som sitter, är det inte en... Som sitter fast?
Om du trycker på båda är axelknapparna. Den där, just det. Den där dörren är ju stängd. Aha. Då får du skjuta en sån där... Tror du att jag ska, du menar att du tror att jag ska ta med den? Liksom, nej, men du öppnar dörren där borta först. Du skjuter en sån där plupp på den. Ja, så. Och sen så suger du. Vad ska du? Mm. Nej. What? Det räckte med att trycka, man kunde öppna en sån. Jaha. Där var det ingenting. Helt tomt. Du ska ju... Det är en såg. Ja. Man ska... tryck på båda triggerknapparna, då hoppar du. Nej. Jo, titta. Nej. Kan du ta den nu? Ja. Vad coolt. Det är som en Gears of War. Ursäkta. Alltså, såga sönder allt nu, Glenn. Okej, kommer du ihåg när du frågade mig förut, Goti? Ja, blev det där nu eller? Men alltså, hur tufft är inte det här? Det var soffan ganska, också. Ganska tufft faktiskt. Ja, men fan. Nej, mera. Ja, men jag kommer överens med, jag håller på att lära mig att komma överens med knappstyrningar här. Det är inte självklart. Alltså, man kommer ju in i det, jag har ju spelat i exakt 2 minuter. Men just... Men alltså, Luigi måste vara överlycklig just nu. Allt jävla gräs nu. Åh, kolla. Fan. Vad nöjd. Är det inte jättehärligt att göra det där? Det var ganska roligt faktiskt. Åh, jävla Luigi går ju bärsare igång i det. Kan jag ta sängen också, tror jag? Jag testar, för fan. Ja då. Klart du kan. Alltså. Han är galen. Ja, men nu gick det inte bättre. De här, den här borde man kunna. Jo, absolut. Oj, där kom en kista. Bra. Snyggt, Glenn. Tack. Det är fantastiskt. Åh, herregud. Det var snyggt att du såg att det var en såg. Såg inte du det? Nej, jag såg inte det. Och det är ett skämt här någonstans. Ja, det var. Ja, vi maila svampriket att svamppodd. Nej, svampriket.se. Svampriket att svampriket. Ja, nu måste du nog tyvärr göra det av med den där. Ja, där då. Så. Sluta suga. Oj! Oj. Okej, hur gjorde jag det här? Tryck på triggerknapparna, tror jag. Nej, nu är du Guigi måste såga av en. Såklart. Kötta. Det där var ju coolt. Det var faktiskt det var lite coolt. Ja, det var roligt. Oj. Meloner. Ja. Stora sådana. Mm. Och de jag kan inte plocka upp dem. Den lilla kan jag plocka upp då. Japp. Oj. Jaha. Antiklimax. Nej, det gick inte. Den var för stor. Jaha, men de andra då, som är lite mindre då? Okej. Eller kan du bara gå ut där borta? Bakom den stora? Tror du att jag ska förstöra den här stora? Ja, men hur? Du är ju... jag tänker om du skjuter fast en sån med Luigi och sen går blåser fast och går bak så långt du kan. Och så står du så där. Ja. Och sen så trycker du fram Guigi. Ja. Och så gör du samma sak. Och kan vi göra samma sak igen? Ja. Så.
Det var bara en chansning nu. Oh. Nu ändra tillbaka till Luigi. Ja, jag ska försöka. Vad gör man där? Vart tillbaka? Nej, du är Luigi. Och nu. Ja. Okej, och sen måste jag lysa på dem på något speciellt sätt eller? Ja, du måste lysa på dem så de stannar upp. Fast ingen av dem där hade skydd. Nej. Men om man lyser på dem så blir de ju stannade ett tag. Nu trycker du på fel knapp. Och slå nu då. Bra, fick du hälsa. Och så slå mot dem, precis. Du förstår. Puls. Ja, det är en kvar. Tur att det var lätta spöken. Ja. Här, för det var riktigt nära att det gick på röra. Snyggt. Nu vågar inte jag spela med. Nej. Var det läskigt? Är, ja, det, bara, är det bara för att du... Ja, men jag, mitt, du kan, alltså, du spelar jättemånga timmar. För att det inte finns några hundben kvar. Ja, men du har ju spelat jättelänge. Jag är ju alldeles ny på det här. Ja. Där uppe är vi vid toppen. Jag tror att det blir mer ananasar. Jag vet inte. Aha. Om det är så att Starfighter kollar på det här så skulle jag vilja säga att den här ananasen har växt fast. Aha. Mm. Så byggde jag mig en bro. Då ska jag bygga mig en till bro. Du blåser dig en bro. Jag gillar, jag tror inte man kan ramla ner. Nej, det är ju som två stycken relingar. Vad heter det? Ja, ja, det heter väl reling. Ja, men det heter någonting annat om det är till exempel på en trappa. Trapp... Räcke. Ja. Man behöver inte göra det så svårt för sig. Nej. Om man inte vill. Otäckta. Nej. Stackars fåglar. Ja, men jag ska ha dem. Vill jag dig också? Jo. Du har fullt liv ändå. Titta där då. Ja. Titta in. Han är lite en liten peeping Tom. Ja. Mm. Och det som är så jobbigt när man har gjort något sådär här. Då har jag hoppat till ibland. För att komma upp i ett spöke. Det är lite jobbigt. Jaha, men... Det är en dörr där. Det är ett stort utropstecken i mitten. Det är en dörr, ja, dörr där. Du skulle titta in först. Hello. Nej. Okej, den är stängd. Mm. Mm? Som en Metroid. Nu fick du också möjlighet till en såg, tror jag. Åh, härligt. Såg en såg. Kolla. Du är nästan framme. Tror du? Ja, vi är högst upp. Och där är han. Mm. Är det bossen, tror du? Ja. Har det varit så på alla andra ordningar? Nej, bla, ja. Oj. Inte alltid. Utan då vet man att det är dit man ska. Johan K87. Ja. 3099. Mm. Mm. Nu kommer vi in här. Och det är lite roligt också med just den här banan. Mm. Att den har varit lite annorlunda. Alla andra våningar har känts same. Relativt... Same. Ja, fast ändå är det skillnad. Man har varit i shoppingmål och biograf. Och... Ett stort jävla hotell. Ja. Va? Oj. Där var det en väg ner. Mm. Den såg du inte. Okej. Där har vi... Svampen är rakt ovanför dig. Lite liv han hade. Oj! Såg du den? Ja. Gud, du är... Men vad var det för bra... Tänk att du har så bra syn fast du är så gammal. Ja.
Men vad var det för bra att jag gick hit? Lys på den där. Att den är en sån? Jag vet inte. Nej. Det ser ut som att det är någonting du ska göra med den i alla fall. Nej. Nu har jag testat allt. Vad skulle jag gå hit för? Nej men, så. Det var... Fan! Jag missade det förut. No. Det är så man ska göra med dem. Så var det bara en collectible. Jo. Eller vadå, det är inte så bara. Jag ska ju 100% det. Gör du det? Nej. Nej. Ta platina. Ja. Det finns achievements. Alltså? Ja. De brukar ju, för de är ju i Nintendo-spelen så brukar de ju achievements vara lite mer... på svenska heter det convoluted. Vad säger man på svenska heter det inte convoluted. Nej, det är så det heter på engelska. Ja. Just, ja. Mm. Du förstår ju vad jag menar. Ja. Men, vad gör vi med de hoppa här? Hoppa på den. Kan inte hoppa. Kan du lysa på den? Att den blir så här. Nej. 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 Du kunde putta på den där vagnen, du såg det. Ja. Kan du suga på den också? Nej, ja, men jag kanske kan göra så här. Åh, oh, nej. Nej. Jag vill ju upp där. Ja. Soffan då? Ja, men kan du inte putta... Kan du putta på den där vagnen? Åt andra hållet nu. Så du puttar tillbaka den dit. Så att jag går kan på gå den så. Den. Det är lite orimligt att Luigi inte kan hoppa. Du borde kunna suga på vagnen. Så men att nu ska jag göra så här. Du suger nu. Blås. Jag blåser. Nej, du suger. Nu blåser. Det ser inte ut att funka. Nej. Kan du gå fram till den och trycka på en knapp då? Gjorde jag dumt som... Alltså det är ju orimligt att du inte ska kunna putta tillbaka den då. Ja. Är det ens det här vi ska göra liksom? Men det måste det ju vara. Det är no- du ska ju gå upp där på. Det är ju som en spång där. Ja. Ja. Och så ska jag... Men ska du göra någonting annat först? Ska vi göra så här? Det här gamla tricket. Gå ut och gå in igen. Ja. Se om det händer, om det händer förändras. Åh. Oh. Ja, den står kvar. Ja, den står kvar. Men om du, vad händer om du går upp där på då? På spången? På den här spången? Ja, och sen suger du. Det, du, uppåt. Suger rakt uppåt. Vad är det där uppe? Pengar. Okej. Okay. Ja, du ska ju lätt hoppa på den där på något, på ett sätt eller annat. Jo, ja men du. Nej, jag kan ju inte. Nej, han hoppar ju bara rakt upp. Kan du gå upp på sängen? Ja, ja, och så kan jag gå över till den där svampen. Ja. Och så gör du... Wow! Så. Ja. Ja. Men... Du gillar vad jag har. Ja. Men vadå, du kommer inte därifrån? Nej. Vad händer om du dammsuger när du gör det? Nej, men om jag ska hoppa... Du missade. Nej, men om jag ska... Jag kunde inte hoppa upp till kistan, verkar det som. Nej. Eller? Det, jo, det borde du kunna. Det är därför den står där. Dammsug. Nej. Vadå, så du kommer inte dit alltså? Nej. Orimligt. Kolla här får du se. Ja. Vi trycker allt vad jag har till... Ja. Och dammsug lite. Jo, det kunde du. Nej, det gick inte. Tyst. Collectibles. Men, ja. Men då ska jag ju hoppa... Du måste ju flytta på den där vagnen på, något, på ett sätt eller annat. Eller om, kan, eller om jag kan hoppa ända vägen dit. Nej, det är fan jättelångt. Men vad fan, vad jag missar svampen. Det är jättelångt dit. Det där var ju bara proof of concept. Pröva igen och skjuta en sån där liten sån där, precis. Mm. Vad synd att det där inte funkar. Det gjorde inte det förra gången. Men det gjorde inte det. Det gjorde inte det. Du såg ju själv hur jag stod och blåste. Den där svampen hade växt fast. Nu. Så.
Så nu, det var nu, inte så svårt. Nu är vi back in business. Ja, precis. Åh. Oh. Pengar. Ja, oh, men varför vill jag ha... Varför du vill gå ner där? Vi kan väl stå kvar där, så får vi se. Ja, nu kommer man. Ja. Mm. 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 Det gillaste ju du. Här har vi en hängmatta. Oj. Oj, vad mycket liv han hade. Mm, det är en sån här som ger jättemycket pengar. Guldspöke, så att säga. En loot ghost. Ja. Ja, det är exakt vad det är. Oj. Va? Han ramlade ner. Var det ett hål där? Ja, det var det. Kolla, jag kan inte hoppa upp första gången. Han måste hoppa två gånger. Sen hoppa. Bygga momentum. Nej, trycker jag för tidigt. Nu, kom igen då. Vad var hålet som jag ramlade ner någonstans? En del. Nu då. Så ja. Oj. Mm. Kan man ju säga. Där har vi en dörr. Mm. Mm. Och så ska jag göra så här. För det är pengar man handlar hos Egad med. Jag fick just en vän för frågan. Jaha. Mm. Kelly. Mm. Vad vill hon då? Ja, vuxna grupper älskar över natten. Säger hon. Jag ska registrera mig nu och gå med gratis utan kostnad. Ja. Och vi ska försöka. Det finns många vackra och sexiga kvinnor där. Jaha. Mm. Men det är väl bara tuta och köra, eller? Svarar jag? Mm. Kanske. Svar. Jag skrev, kanske. Så här. Jag gick in på Messenger och skrev kanske till henne. Vi får se. Ska höra med Lin först. Ja. Hon tycker. Det kanske, hade ni några gemensamma vänner? Alltså, när de där kommer. Ja, ja, ja. Tänk om man skulle se att man har en gemensam vän. Ja. Vad roligt det skulle vara. Helvete vad den gemensamma vännen skulle få en skärmdump. Ja, jo. Och man skulle bli lite retad också. Det känns ändå som att jag kan ramla. Va? Fåglar. Nu förstår jag varför du dödar dem. Ja. Mm. Blås. Jo, jag vet, men... Fågeljävlarna. Kan du inte blåsa bort dem? Vet jag inte. Åh, pengar. Men. Kapitalistsvin. Åh, det där var väl bra? Ja, det var faktiskt. Du låg en peng. Ja. Den tyckte du var viktig. Och så låg du en massa pengar. Då tyckte du inte att det var viktigt. Nu är du nu uppe i mitten. Är det boss nu? Ja. Är det boss? Är det boss? Är det bus? Är det boss eller bus? Bus eller boss? Nej. Tror du inte du ska skjuta fast? Det är jo, eftersom... Eftersom den fastnar. Oj, jag vill inte. Nej, men du. Ah. Ah. Mm. Det här har vi lärt oss. Ja, nu. Kan man spela, när du spelar multiplayer, kan man spela då... Co-op menar du? Ja, co-op. Kan man spela två så här? Ja, en spelar Guidi och en spelar Luigi. Cool. Jag vet inte hur det funkar, för Guidi har ju typ jättelite hälsa. Ja. Han är inte så smart heller, som du säger. Nej. Ja, det var ju typiskt. Ja. Här har vi gått hela vägen upp. Men är det, har han, är det en sån där på varje våningsplan eller? Ja. Ja. Mm. Men alltså jag ska inte behöva. Nej, gissningsvis så är det väl boss nu. Jo, men ja, tack. Där var det. Jag kunde göra någonting. Jag tänkte att jag ska inte behöva gå hela vägen. Det är rimligt. Det är det som är det bästa med att gå uppåt. Att det är oftast ganska enkelt att ta sig ner. Ja, det brukar vara så. Det har jag. Mm. Fullt hälsa. Nu undrar om det triggar bossfight. Tror du? Mm. Oj, oj, oj. Jaha, nu ska vi se vad den här jäveln har för...
mönster då. Nu har du inga hundben heller. Men såg. Då är frågan, ska jag ha den hela tiden? Åh, jävlar. Gissningsvis så ska du såga i blomman först. Och sen så ska du använda... Du kan... Oj. Nu ligger i hjärtan. Typ nu eller? Hoppa. Det kommer spåra. Har du en gris? Tror du inte att du ska... Vänd. Jo, men jag... Nu åt han ju mig när jag hade sågen. Mm. Vad tog hjärtan av vägen? Jag tror att du ska, när han, att du ska liksom dodga hans attack och sen så ska du såga och stanna. Nu. Ja, fast jag är ju med sågen där. Det händer ju ingenting. Jag tänkte om alla de här... Inte borta tillräckligt. Han skyddas ju med... Vart han inte rent för sågen? Men vad? Tryck. Så. Ja. Då skyddar. Ja, du ska såga på, du ska såga på krukan. Vilken kruka? Han har en kruka i handen. Såga på krukan. Nu behöver jag jobba. Det finns ett hjärta där. Vänta där. Så. Men du ser att jag står ju vid krukan. Ja, men där borde jag ju träffa. Ja, men det är, du träffar ju han. Du är inte på liksom... Kan du slå på... Kan du ta upp en sån och slå på han? Krukan? Alltså, nej. Kasta en sån. Sugkopp. Nej. Ja, men inte på han. På blomman. Så du kan slå på... Alltså, på... De växterna, den där. De kommer ju tillbaka. Ja. Oj. Okej, och det är därför de... Jag tänker att det är därför de finns i rummet. Ja, du slår på. Nej. Jag tänker att det ska vara någonting med dem. Det ser ju ut som det. Ja, det är ju någonting du ska göra med sågen. Mm. Men vart han inte rädd för den? Lukta på den. Han luktar på något. För nu är ja. Det händer ingenting. Nej, gör sådär. Nej, jag vad? Nej, jag sätter som blir som en båge. Att du ska, så, tänker att du ska såga på liksom stammen då. Jo. Nej, ja. Vad har du mer för grejer och förmågor du har? Du har i alla fall bra möjlighet att få tillbaka liv. Det är ju skönt. Ja, fast nu har jag inte kommit upp med hjärta för jättelänge. Men okej. Okay. Jag tänkte att det är för att du har... Det enda jag märkte jag kan såga på, det är de där pumporna eller vad det ja. Är. Och bänken. Nu sågar du på någonting. Va? Nu sågade du på någonting. Eller, jag vet inte. Det bara lät som det.
Men nu måste vi tänka till här igen. Ja. Han stannade, det är inte så att han bara missar mig, att han är liksom stilla. Kan du ta fram goo och liksom locka med locka? Oj, nu! Kolla! Nu ska du såga. Jag ska ställa mig bakom en sån. Och sen... Skynda. Inte där. Så ja. Ja, men vad fan! Ja, men då vet vi det. Mm. Och då behöver jag... Då är jag bakom den här. Då. Amen. Nej, han måste ju se det också. Hopp, hopp. Nu då. Ja, nej. Oj. Han har 300 hälsa. Nu. Finna. Tror att han kommer få tillbaka sin blomma? Ja, det tror jag definitivt han kommer få. Alldeles för enkelt annars. Ja, han var... Vad fan tog sågen vägen? Vad är sågen? Jag vill inte få någon såg nu. Där är sågen. Jag tror första gången var det ju tog det så lång tid på dig, så att det tror det räcker med att göra en gång det här. Nej. Man rör sig inte speciellt fort. Nej. Snyggt. Vänster. Oj. Det här blev inte en quick tip. Nej, det här är en lång quick. Lång quick. Var det två gånger jag såg? Ja, men du såg, alltså, nu kommer han typ. Jag tror, nu känns det som att han kommer och nu kommer han och lossna direkt. Och så kommer det vara en gång till. Ja, du kommer inte hinna få ner den till noll. Men du fick ju ner den betydligt mer den här gången än förra gången. Kan inte han bara hugga den här direkt nu? Jo. Nej. Ja, han gjorde så. Så. Nu lumpan. Borde det va? Var klart. Ja, ah, men du, jag tror du kommer att göra två gånger. Nej, fuck. Kör, kom igen. 72, det ska du ta. Ja. Och sen gör sådär. Nu, kom igen. Och, en gång till. Ah. Så. Snyggt. Båda lutas bakåt. Ja. Tuff bosstid. Det var inte så svårt när man väl upptäckte... Nej, det var samma sak med bossen innan också. Det alltså. Tog det ett tag innan jag förstod vad jag skulle göra. Okej, okay, nu ska jag ta vattenkannan, tror jag. Ja, kanske ska vattna. Tror du att du kommer få förmåga att spruta vatten nu? Nej. Inte? Men jag kan klättra upp och hämta... Skruv? Ja. Lampa? Nej... Hissnyckel. Hissnyckel. Ja, ska vi avsluta quicktitten med att ta hissen ner till Egad? Ja.
Då gör vi det. Musiken nu. Oj, vad fan tog jag skada av? Råtta. En fisk. En fisk. Ja, jag båda är jättesugen och inte alls så sugen. Jaha, du är sugen på grund av... Att det verkar att det är jätteroligt. Ja. Men sen bara, så lite osugen för att det också är känslan av att så här, det känns lite som sirap. Okej. Det säger man måste, det är ju inte ett snabbt spel. Nej. Men man spelar det ju inte och liksom har gas och ös som i Borderlands 3 exempelvis, som jag har spelat väldigt mycket nu. Men ja, jag förstår inte riktigt. Nej. Ditt argument. Nej. Det är bara haffa. Ja, jag får nog göra det. Jag tror jag kommer att göra det. Jag vill ju spela nya Link's Awakening också. Det har inte du heller spelat. Nej, jag har inte heller spelat. Nej. Kan det vinna Goti? Nej, alltså kanske mitt egna, men jag vet ju... Nej, jag vill inte tänka på Goti. Men visst, är det eligible, så att säga? För jag menar, det har ju varit... Ja, gud. Vi har haft problemet tidigare med spel som... Jo, men det är det väl. Jag tror att vi bestämde det någon gång, att vi liksom... Tror att det, vi bestämde, det som är bestämt är att de inte får med dem spel. Jaha, ja, jag tror vi ändrade det. Speciellt eftersom det är en sån klassisk remake. Jag tror vi ändrade det sen. Vi får väl se. Nu ska vi prata med henne då. Ja. Är du beredd? Ja. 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 Och så är det klassiska musiken. Check ut loggen. Här har vi loggen. Här är allt jag har gjort. Ja, vad är den första? Kolla hur mycket jag har gjort. Ja, spoiler, spoiler. Nej. Och sen här då. Här har vi pratat med honom. Ja. Jag kan handla hundben. Ja. Multiplayer. Mm. Return to title screen om jag skulle vilja det. Ska du inte trycka in och så att spökena hamnar i... Det är här, ja. Ha? Mm. Det kan vi absolut göra. Det har inte jag gjort än. Någonsin? Nej. Va? Nej. Hur många spöken som helst kommer det bli nu? Det kanske inte vi ska visa så många spöken. Oh. Det var inte så många. Det var inte så många. Vad fan är det här då? Den har du nog inte fångat. Nej. Nej, nej. Ja, det var dem. Jag har ju fångat en bo också. Ja. Ja. För bona. Bona? Ja, de fångar man ju. Då måste man... Ja, men jag behöver handla. Mm-hmm. Eftersom det var någon som gjorde av med alla mina... Mm, det var du. Hundben. Mm. Ja, här bofinder. Så kan man ge sig på jakt efter bos också. För ettan är ju spoilers, Luigi's Mansion 1 är det ju King Boo som är den stora elaka tjuven på riktigt från alltså slutet. Gissa vem som är den stora elaka tjuven här. Boo, sir. Ja, han är, nej, men Big Boo är med. Big Boo, såklart. King Boo. King Boo. King Boo. King Boo-dee-doo. Boo-dee-doo-dee-doo. Ja, ja. Vi fortsätter att explora hotellet här, fast utan er som har tittat. Ja, hej då. Tack, tack. Det var kul.